Hur skönt var det här? Jätteskönt. Det var lite jobbigt med dödens, men han är bra. Du är luttrad som hästägare. Hur upplevde du? Det var mycket snack och mycket fokus kring kriteriet med den här hästen. Och sen just att det blir en snöplig galopp. Men det har vi ju glömt nu, Paula. Jag har hört nya galopper sedan dess. Det finns fler hästar. Ja, fler lopp. Ja. Nej, men det är så när de blir favorit så blir det ju... Luften går ur den lite grann och blir plattfall och så tar det ett tag så man båt igen, men så är det. Hur ser du fram emot finalen? Nej, det ska bli kul. Jag har fått hotellrum av Stefan så att vi kommer dit. Vad tycker du? Hur speciell är Bidesso Sox för dig? Nej, men han är ju speciell eftersom det är kul med den här uppfödaren som står där borta. Och det är kul faktiskt att dela glädje. Men sen är han ju en travmaskin utom i kriteriet då. En maskin. Ni tar revansch. Ja, hoppas det. Lycka till. Tack.